Du kan klappa till och med din fot. Ja. Det tycker han är mysigt. Han klappar till och lite med foten. Åh, vilken lyxhotell. Åh, vad skönt. Åh, vad skönt. Nu sitter en liten fluga på din tå, kan du se den? Ja. Du viftar bort den. Så där ja, uff, ja, den vill vi inte ha. Ja. Är det dina naglar du tittar på? Ja. Kanske vi skulle gå till fotvården en dag. Jag tycker det är så lyxigt med lite fotvård. Det är bäst att du håller i mig. Det är så roligt att du är ute. Du går upp med en gång.